God eftermiddag, god kväll mina kära fiskevänner. Idag får ni haka på mig på ytterligare ett sånt här spontanpass. Eller spontanpass är det inte alls, utan det är efter jobbet pass, after work. Och då är det alltså min sambo som har jobbat. Vad nu det har med saker att göra. Jag mötte henne i dörren och bara stack ner. Klockan är 6 nu och det kommer vara rätt kolsvart runt 9. Så vi har 2,5 timme att fiska. Och vi är i min hemmasjö, den som ligger nära mitt hem helt enkelt, så får jag mest fisketid. Och jag tänker så här, jag vill bara ut och fiska, och innan solen lägger sig, eller innan solen går ner, så att det inte är någon sol på min favoritplats. Så vi gör så här, bara packar i båten och drar ut, så tar vi allt på sjön sen. Så ja, vi ses där. Nu är det så här. Jag kommer nämligen börja med en provoke. Jag känner att det kan vara bra med lite jerk nu när det, alltså vädret är helt fantastiskt. Det är ju riktigt nice väder. Så och vi har fiskat bra förut här på provoke och jerk baits överlag. Så det är bara att köra. Jag driver lite med vinden nu, känner jag. Jag ska faktiskt stanna upp lite. Kommer fiska på mellan, ja, här där jag fiskar så är det gräs eller nära en grynna, stenbotten, gräs som sagt, och så är det där landar det nog bara max 2 meter. Och här där är kanske det 6 meter. Och så är det väldigt så här kuperat runt om här. Och förutsättningarna idag är som lider. Det är sol, det är jättevarmt. Det är, ja, nu kanske det är 12 grader. Det har varit jättefint väder idag. Sydlig vind. Trycket är väl rätt högt, lufttrycket, men på väg ner dock. Och det har varit sånt här bra väder i några dagar nu. Imorgon ska det bli riktigt uselt väder och kallt igen. Så jag tänkte egentligen åka ut imorgon, men imorgon hade jag fått någon timme till, men jag tar hellre den här chansen med, när det har varit så fint väder, och förlorar en timme fisketid. När jag jerkar så väntar jag extremt länge, och som sagt, det är inte säkert att de tar på det här idag. Jag vill bara prova nu. Och jag jerkar med, jag har Daiwa Tatula. SVTV 103 HSL heter den. Och så har jag mitt bite oblique med Sunlines 017, Sunlines Siglon. Och det här är ju inte tänkt att vara mitt jerk. Eller hårdbetes setup om man säger. Utan där jag tänkte ha mitt Adrena. På Adrenan så har jag slängt på fluorkarbon som huvudlina. Åh, vad gött det är. Alltså, jag är ju pappaledig. Som ni säkert, ni som följer mig, vet. Och idag har det varit en tuff dag med barnen. De har varit helt galna. Så jag är... Ja, det är så skönt att komma hit. Men jag är helt dränerad på energi. Åh, där satt han! Jag var inte beredd på den. Åh, fy fasen, den var jag inte beredd på. Nej, vad synd!
Men fy vad tråkigt. Fasen vad synd. Försöker igen. Såg ni? Åh, en sån där gräver mig. Den som högg, högg ju relativt nära, den högg ju rätt grunt. Högg ju relativt nära grinnan. Jag ska köra, kanske ska prova lite djupgående. Jag har alltså inget ekolod eller något med mig idag, utan vi kör vanlig. Kör på känsla. Det funkar, många gånger funkar det bäst, skulle jag säga. Man stirrar sig ofta blind på den här ekoloden och vill ha det perfekta, stå på den perfekta spotten på på branten eller grinnan eller vad det kan vara. Men nej, alltså ja, i sjöar som man känner någorlunda till i alla fall, så tror man stirrar sig blind på ekolodet många gånger, som sagt. Och jag försöker, när jag jerkar här så har jag, jag vevar inte upp slacket direkt. Kanske jag borde göra, jag vet inte. Men jag håller koll på linan. Jag ser att linan ligger som en orm i vattnet. Och minsta lilla förflyttning, alltså en halv centimeter, så har det bara att göra mothugg. Oavsett om man inte känner något. Ska jag veva in slacket, då är risken att jag drar lite i jerkbaitet så att den alltid ställer sig med nosen mot mig. Det kanske är bra också. Men jag tänker att när jag jerkar den så går den åt sidan. Och då får den stå kvar så. Alltså vara lite suspending. Så som den avslutar sin rörelse liksom. Undrar om det var något där. Ja, jag vet inte. Tänk om det är det. Kanske jag som inte är med idag. Tänker väl att vi drar på en duo. Har inte så många djupgående faktiskt. Hur blir den här? Jag kör gärna crank. Eller vad säger jag? Jerk. Nej, annars kanske vi kan dra på en lite mindre crank sen. Vi får se. Du och Realis eller Realis. Deep Runner eller Jerkbait 100DR heter de. Rätt snygga. Vissa kan ju tycka det är svårt att jerka djupgående, inklusive mig själv. Det här är väl det spöet jag tycker är bäst. Det här är alltså mitt sweet stick och det är ganska kralligt. Det är 10-30 gram. Och extra snabb aktion och medium power. Men man behöver ju inte stå och rycka med spöet och sådär. Utan man kan ju faktiskt vevjerka. Och då kör man ju bara med veven så att säga. Och till jerk, oavsett om man jerkar vanligt eller vevjerkar, så skulle jag nog föredra en ganska högutvecklad rulle. Där satt han! Åh, en fin! Åh, den är fin! Det här är ju en borre! Ja, det här måste vara en borre! Och jag har ingen hår med mig. Åh, där satt han! För det är ingen gädda, va? Nej, det här måste vara en borre! I så fall är det en bra borre. Kan jag säga. Nej, det var en jädda. Förbannat. Darn it. Ah, ja. Åh, ah, ja. Fick ju pulsen lite i alla fall. Så. Ja, ja. Fisk som fisk höll jag på att säga, men så är det ju fasen inte. Oj. Ja, vad synd. Kändes som en borre i början. Men den niten har man ju gått på förut så att säga. Six Sense, annan färg, kommer inte ihåg vad den heter. Men den kommer heta gudafärgen om det hugger. Den här går alltså på som mest 1,8 meter ungefär. Beroende på hur mycket lina man har ute.
och så. Så nu står jag alltså på, ja, det är en väldigt lång brant här kan man säga. Så jag kanske är på 4 meter nu. Längre in här blir det grundare. Jag ska inte allra längst in. Allra längst in är det 1 meter kanske. Men där är jag inte så intresserad av att fiska just nu. Här har vi, rakt framför mig här nu, så är det lite kuller, eller kullerstenar, men det är liksom sten, massa stenblock. Som ligger på, ja, som sagt, 3-4 meter djup. Och det, hur hett är inte det egentligen? Och mellan mig och stenarna här så är det ju gräs, så att, ja, jag vet inte. Hugger inte här, då är det handhavande fel, känns det som. Nej, men jag vet inte, de kan ju fortfarande stå djupare. Jag har ingen ekolod med mig, som sagt. Ingen aning om var de står. Där satt de! Ja! Du måste vara på det. Ja, det är en borre. Oh, fine borre! Shit! Oh, den är fan skitfin! Lossna inte nu. Herregud. Jag kommer behöva... Jag har ingen håv. Ho! Oh, Fy! Fasen! Kolla! Okej! Vilken tjockis! Vilken fisk! Kolla! Simma iväg! Och gör barn för glatta livet, så jag kan ta dem också till slut. Nej. Oh, vad gött att jerken äntligen är igång. Gud, vad kul. Det var ju sista kastet. Sen skulle jag vidare ut där betesfisken var, men de har försvunnit. Och det kan stå större fiskar här. Så vi nöter på här. På Sixth Sense Provoke 106X igen. De är helt sjuka, de här jäkla jerkbaitsen alltså. Så mycket stor fisk jag tagit på dem, så det är helt otroligt. Fine, jag är färgad nu. Jag har samarbete med borrbutiken som säljer dem. Men ni har ju sett mina videos. Alltså, jag ljuger ju inte. Jag vet inte vad jag ska säga. Först och främst blir jag väldigt, helt mållös. Eller det blir jag inte, det hör ni. Men av den där fisken. Åh, så vackert. Och jag tyckte ändå inte. Jag tänkte på det innan den högg. Jag visste inte att den skulle hugga naturligtvis. Men jag väntade inte så länge. Inte så jättelånga pauser. Har väl uppåt 5-6 sekunder i och för sig. Men den där... jag vet inte. Jag får rätta mig själv sen kanske när jag kollar på klippen. Men... ja, det var inte mer än 3-4 sekunder, tror jag. Det är en väldigt behaglig kväll, kan jag säga i alla fall. Ni ser hur det ser ut. Och det är inte... kylan kryper ju neråt, men... eller temperaturen kryper ju neråt, men... det är... jag står ändå i tröja. Yes! Nu är det så här att vi står på... En grundplatå, kan man säga. Och det är 5 meter är det här. Aningen grundare, inte vassen, men det blir grunt nästan direkt upp mot vassen där. Så det är djupt nästan ända fram till vassen. Till vänster om mig, eller snett bakom om mig, har jag en brant med berg som går ner till 12-13 meter. Till höger om mig, också en brant, för jag sa ju det, jag står på en grundplatå. Höger om mig också en brant som är kanske 20 meter ut.
så har vi vass, vi har lite stubbvass. Här har jag inte fiskat speciellt mycket, ska sägas. Lite grann, men inte jättemycket. Så då hörni, klar för idag. Hoppas ljuset är tillfredsställande. Det börjar bli rätt mörkt nu. Men klar för idag, äntligen börjar jerken funka. Ah, i alla fall i den här sjön. Det kanske den har gjort, men äntligen börjar hugga för mig på jerk i alla fall. Så kan vi säga. Det är de bästa huggen, definitivt. Och jag har sagt det förut, så här kan det se ut. Ett par timmar i min hemmasjö. Det är, när jag har ett par timmar så är det jättelyxigt faktiskt. Jag är jättetacksam att bo så här nära en sjö. Och ha en eka här och bara kunna dra ut och att det finns så fina fiskar i sjön också. Det är helt fantastiskt. Idag fick vi se en gädda och en riktigt fin och fet abborre. Ganska sliten abborre, men ändå en going om man säger. Vi hade något hugg mer och grejen är, jag fiskade 2,5 timmar nu. Och ni såg ju, jag for ju runt på, vad var det, 4, 5 ställen. Jag gjorde till och med 2 varv. Och på 2,5 timmar. Så det blir inte så lång tid på varje ställe. Och det bästa hade nog kanske varit att stå kvar där jag tog den stora fisken. Men, för jag menar, står den där så står det fler där. Men jag har så kort tid och jag tror på fler ställen. Och det är så här lite halvstressande, ärligt talat. Även om det är avkopplande, så ja, du vet. Ja, så därför blev det så. Och det blir så ibland. Det får bli så. Vi tog i alla fall en väldigt fin fisk. Och trots att det blev få fiskar på den här korta tiden så hoppas jag att ni gillade filmen. Och gör ni det så klicka jättegärna like. Och ni får jättegärna prenumerera också om ni inte redan gör det. Den här videon kommer jag lägga i min playlist under Lilla Skogssjön. Så där kan ni kolla på alla mina pass från just den här sjön. Många bra pass från den här sjön. Den levererar, måste jag säga. År efter år. Men otroligt trevligt att ni ville titta på min video. Tack så hemskt mycket för det och för att ni tittar. Jag hoppas ni fortsätter titta. Jag kommer fortsätta leverera videos. Jag tycker det här är så roligt och det är så kul att interagera med er. Och, på tal om det, skriv gärna i kommentarsfältet också. Det är så kul att prata med er och svara på frågor eller diskutera saker och sånt. Så fortsätt med det, jag tycker det är jättekul. Så ses vi i min nästa vlogg. Följ mig på Instagram också, Flinkfishing. Skriver det där. Jag vet inte. Jag skriver det här nere någonstans. Och tills dess, ha det så gött. Skitfiske på er. Hej då.